Igång där. Ja. Det är lite. Ja. Precis. Hörna till Spånga. Inkast Sollentuna. Hörna till Sollentuna. Vi måste ha koll på honom då. Vill han lite hemåt? Bra. Bra Måns, bra snackat. Inspark till Spånga. Tittar vi upp vart de är. Styr bad upp. Bra. Inkast Spånga. Kom igen Lukas!
1-0 till Spånga. Bra killar! Mio, Mio, superbra! Fortsätt så! Bra killar! Fortsätt! Inkast till Sollentuna. Bra svarta, prata! Vänta, vem? Park, Sollentuna. Inspark till Spånga. Ställ upp. Offside. Sollentuna. Offside. Nej, bra spel, bra spel, Sollentuna. Kom allt där. Ja.
Offside. Mio! Inkast till Sollentuna. Frispark Sollentuna. Spark till Spånga. Inkast. Sollentuna. Snygg räddning av målis där. Inkast Sollentuna. Hörna Sollentuna. Erik, ta hörna. Erik, tänk på att det är kort hörna här. Det är inte så mycket avstånd. Här är det igen. Frispark till Spånga. Ja, det var den, det var den. Titta vart de är.
Spela! Styr pressen bara upp! Inkast Sollentuna. Fortfarande 1-0 till Spånga. Inkast Sollentuna. Inspark Spånga. Tar vi rätt sida killar, tar vi rätt sida. Ballon styr. Se om det är frispark till Sollentuna. Frisparken går om. Jag kommer, kommer. Nu är
2-0 till Spånga. Kontring. Slut på första halvlek. 2-0 till Spånga. Sluta klaga nu hörni, nu kör vi! Peppa över varandra killar, mycket snack, kom igen nu killar! Vatten! Vem behöver högt press? Hej!
Inkast Sollentuna. Offside. Inkast till Spånga. Frispark Sollentuna. Nej. Inkast Sollentuna. Inkast Sollentuna. Offside eller frispark. Spark till Spånga. Frispark till Spånga. Frisparken går om. Backup killar. Håll i, håll i, håll i. Där är jag. Backup. Ja, visa vad då, visa, visa, visa. Inkast till Sollentuna. Inkast Sollentuna. Bra lirat killar. Nytt inkast. Bra Fe, bra Filip. Bra Hugo. Ja.
Inkast spånga. Nytt inkast. Offside. Så visar vi direkt killar. Visa fötter, Walter. Håll i bollen. Frispark, Hans. Bra killar. Andra bollen är färd. 3-0 till Spånga. Peppar vi killar, kör vi! Lycka upp Filip! Frispark till Sollentuna. Mål till Sollentuna. 1-3. Vadå? Var pushar lite. Så rör du dig. Skrik inte efter boll. Rör dig mot boll. Kom igen. Frispark till Sollentuna. Inkast. Kom med. Utmana. Hörna till Spånga.
in, Josh. Inspark. Walter, ute! Kom igjen nu killar, kör vi! Inspark. Inspark. Ja, kom igen killar! Rätt sida! Bra där! Spel stora killar! Pressa där Louis! Bra! Inspark. Fortfarande 3-1 till Spånga. Frispark till Spånga. Inspark, Sollentuna. Kast Sollentuna. Ja, det är bra, man. Bra lirat.
inspark. Arna Sollentuna. Sollentuna reducerar till 2-3. Bra peppa varandra killar. Killar, titta när vi rullar bollen på marken. Nu fortsätter vi rulla bollen på marken killar. Upp i den här kampen grabbar. Bra passningsspel. Fortsätter vi hålla den på marken. Rullar vi marken. Kom igen killar. Fortsätter vi hålla den på marken. Spela enkelt. En och två tapp. En och två tapp. Kom igen killar. Bra, lyft direkt där. Bra, det är bra. Lugn mål. Bra killar. Rulla killar. Ja, upp och pressa Louis! Bra kämpat. Djupa linjen. Ja, pressa där. Kommer. Ja, fortsätt med planen pressa. Visa vi killar. Inkast tunnel till någon. Slut på andra halvlek. Spånga leder med 3-2. Thank you.
Kör igång tredje halvlek. Och Sollentuna är reducerad till, eller kvitterad till 3-3. Frispark Spånga. Inkast Spånga. Inkast Spånga. Inkast Spånga. Inkast Spånga. Inkast Sollentuna. Bra killar! Vadå, det var rätt. Bra position. Ja, jobba på det, jobba på det. Pressa den. Offside. Kör på killar. Spela killar. Bra lirat där Hugo. Bra räddat. Snyggt. Ingen fara. Ingen fram. Rätt position nu killar. Rätt position. Nu djupar du ner. Bra Hugo. Jag kommer lång här då mot dig. Kommer då. Bra vårda. Vårda. Bra att vi försöker killar. Bra bollvis Walter. Kroppen där. Ja, bra press.
redo. Bra spel, Sollentuna. Inkast Sollentuna. Bra Måns. Bra jobbat. Var med på snabb kontring. Hörna, Sollentuna. Ja, kom igen. Fokus nu, grabbar. Killar, rörelse in i boxen nu. Rörelse. Ja, på. Nej, gå på den. Ja, fortsätt. Upp igen. Visa. Harna Sollentuna. Rörelse igen, killar. Kom igen nu, grabbar. På den. Frispark spånga Hans. Hemåt Måns. Koll på bollen. In i mitt. Härligt affär. Bra jobbat. Nu går vi på den. Inkast Sollentuna. Inkast Sollentuna. Ja, kom igen, ta parkeringen. Nära nu killar, nära nu. Kör då! Kom igen, Felix! Yes, bra! Inkast Sollentuna. Killar, visar sig i boxen! Valter visar sig! Valter är med bakom Valter, killar! Ja, lyfter vi. Ja, kom igen, hem. Killar! Bra instick, Louis! Nu går vi där. Killar! Bra, nu kommer vi hålla där. Du gör rätt. Och nu kommer hela vägen ut. Jobbigt! Killen, visa fast där också. Offside. Josh, titta. Vad säger kameraman? Var offside? Ja, jag får kolla repris. Det kan ha varit. Snabba fötter, vill ha bollen, vinner andra bollen. Inspark. Eller inkast kanske. Ja, nära på. Etta. Hem. Bra. Yes. Bra, vita. Bra. Vi har det med, Filip. Harna Sollentuna. Jag är in i boxen nu! Du är starkare i boxen! Kom igen nu! Det är bra det, Måns. Bra där. Bra då. Bra räddning av Sollentunas målvakt.
killar i positionerna. Tror det är inkast till Spånga. Ja, pressar vi där. Bra Adam. Bra, där, upp där vi. Inkast Sollentuna. Inkast Spånga. Nytt inkast Spånga. Inkast. Kom igen. Offside. Killar, vad är det? Vad är det? Kom igen nu! Ha koll nu killar! Alla vill ni ha jobbarna i linjen! Bra mål! Bra mål! Horna. Ta den! Kian, ta den! Ta väl upp dina killar! Vi är inte på någonting där inne! Ja! Mål till Sollentuna, 4-3. Nu behöver vi kämpa, vi behöver fokusera! Ja, Linus! Bra, Kia! Inspark. Filip, rätt. Vi behöver rörelse.
Lite för långt ner, Frank. Inkast, Sollentuna. Centrera lite Linus, ja. Lite mer in i mitten. Där, ja. Där har du den. Ja, jobba på den, jobba på den, jobba på den. Hela vägen, hela vägen. Bra, Badu. Ja, du jobbar ner, Fille. Jag står. Ja, du vinner igen, vinner igen. Borta som bonner! Borta, Fille, borta! Bra! Bra, Louis! Har du något spånga? Rätt sida nu, Fylla! Rätt sida! Räkna in dem! Vi får se. Vi har bara några minuter kvar. Rätt sida, Fylla! Bra, här är det där! Spark. Det där är väl också på. Spark. Vill alla in i rätt? Tänk dig vad vi gör. Nej, du ser inte bollen. Vad vi får hjälpa med bom. Kör och kör. Vill lägga ner dem. De har kvitterat till 4-4. Sollentuna ökar på till 5-4. Kina, på rätt sida nu! Frank! Ja, kom igen! Frank! Frank! Position då, Hugo. Inte, tänk på försvar nu. Kom igen nu! Här är Frank. Bra jobbat. Bra barn! Härligt. Jobba hem, Kian! Jobba hem, killar! Lugn. Håll i mål. Bra killar. Bra killar. Ja, pressar vi där. Nej. Inkast spånga. Bilal, peppa alla positivt nu. Det är stressat. Håll i. Slut på matchen. 5-4 till Sollentuna.
Tack så mycket. Det kanske var någon offside, men ibland håller den här bollen ute på den sidan, men det är för att 1, 2, 3, SFK! Ja, jag tänkte nu, jag har träning, jag börjar styra upp den lite grann. Jag har 19. Ja, vår träning pågår. Ja. Vi har så sen. Ja, bra jobbat. Kom nu förbi på lördag. Ja, precis. Vi kan ringa sig kväll eller han är och försöker hitta den sista där, in i någon trädgård.